Så, då var det torsdag och varmt välkomna ska ni vara till Niklas och Christians V75-uppsnack, Biffen och Bananen. Förra veckan så utgick vi på grund av midsommar och du hade lite midsommarfirande och jag jobbade så vi fick helt enkelt inte igång ihop logistiken där. Men nu är vi tillbaka precis som vanligt. Varmt välkommen Christian. Tackar. Hur är läget? Jo då, det är bara bra. Semestern närmar sig och nu börjar vi få gå på trav igen och ja, livet leker. Ja, det är lite nerför. Ja, lite så. Mm. Jag hade väl lite stolpe in med travet också förra helgen. Så att, Ja, just det. Du satt i sjuan, ja. Mm. Ja, och jag fick stå i skamrån ungefär som vanligt. Men då kan vi hoppas att det löser sig. Jag hade lite, eller jag var ganska nära igår på V86, så förhoppningsvis så kan vi mixa ihop det här då till en bra kombination. Jag ska säga också att vi gör ju det här då i samarbete med travstugan.se och Direkten Ryd Linköping. På atg.se/Direkten Ryd hittar ni både då mina och Christians andelar samt då den här andelen Biffen och Bananen som har kostat 350 kronor andelen att 12 andelar. För att spara lite tid så har vi gjort som vanligt att vi har diskuterat igenom spikförslagen. Sen har vi inte gjort någonting egentligen, vi har gått igenom lite avdelning bara, men utöver det så kör vi ju allting på uppstuds egentligen. Och vi börjar i avdelning 1 direkt med spik på nummer 10, Admiral As. Och jag tänkte som så att jag kan väl prata lite mer om den här, så kan du prata lite mer om den andra spiken vi har kommit fram till, även om vi båda är väldigt ense om båda. Så var det väl kanske jag som slog lite extra för den här, och jag tycker att Admiral As är en jättefin häst. Har haft försörproblem, men egentligen så tycker jag att han är i alldeles för låg klass och borde kunna runda det här gänget. Jag tror inte att spår 10 är något jätteproblem, och 43% så tycker jag faktiskt att han är spelvärd i inledningen. Jag tror att han vinner det här ungefär varannan gång som loppet körts, så att då kan vi då tåla i alla fall upp till 50%, och det är ju ett bra tag kvar dit. Galoppen senast tog inte Örjan på sig, utan han sa att startbilsvingen fick lite rekyl och slog i nosen, och det var då helt enkelt det som gjorde att han galopperade. Han har ju haft lite sådana försörproblem förut, men det ska inte vara några problem alls, och det får vi ju lita på eftersom att man har anmält hit. Har du någonting att tillägga där Christian gällande Admiral As, eller ska vi rulla vidare? Nej, egentligen inte. Jag tycker att till 43% så är det en bra spik, så vi kan rulla vidare. Mm. Yes, och då landar vi i gulddivisionen då, och det har vi inte sagt, men vi är ju på Färjestad och det är lördag den 3 juli. Och det är ganska kort upplopp, och innespåret är inte kanske det absolut bästa på just Färjestad. Men vi har valt ändå att spika en häst ifrån innerspår, och det är då V75-finaler, men just det här loppet är det enda som inte är finallopp, utan det här samlar man då pengar eller poäng till det här SDL Open som avgörs 26 september på Solvalla. Och vi har då valt att spika Clickbait nummer 1. Varför det, Christian? Ja, du var väl lite inne på det egentligen. Eller, det är Clickbait kommer få ledningen härifrån. Det utgår ifrån. Och därifrån så tror jag att han blir svårslagen. Färjestad har ett kort upplopp och ledningen är alltid eftertraktad och en bra position. Vi håller väl nummer 10 Handsome Brad som värst emot, och jag specifikt tror väl att Handsome Brad kommer få göra mycket av jobbet själv om man ska kunna vinna det här, och då kan det bli tungt och gå utvändigt av Clickbait. Jag tror att det, eller jag tycker att det är en bra spik till 36%. Ja, ett lopp, ja. Men egentligen kanske skulle det klara sig på några få streck, men vi väljer att ta ställning här. Ja, det är ju egentligen tre hästar som är spelade, och jag tror att väldigt många kommer låsa på ett Clickbait, 10 Handsome Brad, 11 Million School. Sen kanske någon får för sig och plocka med 11 Million Dollar Rhyme också för gammal trogen tjänst. Men då har vi ju faktiskt tjänat, kan man säga, ett fyra hästars lås som vi kan sprida någon annanstans istället. Så det är så vi tänker. Vi kan väl bara, eller jag kan tillägga också bara att det enda orosmolnet egentligen var ju 8 Hachiko Develle. Jorma Conti, och han är ju ganska så offensiv av sig.
och nu är den struken, så jag har lite svårt att se egentligen vem som skulle kunna sätta upp tempot utvändigt om clickbait. Och dessutom så trivs han väldigt bra på den här banan. I och för sig så var det senast kortdistans då, när han spetsade från, jag tror det var bricka 7, och tog ledningen för den nu elitloppsvinnaren Don Fanucci Zet. Men han verkar trivas på Färjestad, och således bankar vi in spiken. Om vi då går vidare, då hoppar vi till kronologisk ordning, och då är vi i avdelning 2 då. Vi har klass 2-final här, och lägsta klassen, vi brukar säga att man inte ska spika här, och så är då fallet den här gången också. Jag kan väl tycka kanske att man inte behöver supermånga hästar ändå i det här loppet, utan jag tycker ändå att det är lite halvskiktat. Håller du med mig där, eller? Ja, lite grann. Absolut. 4-5 streck tror jag att man kommer väldigt långt med. Vad har du för första häst? Jag har faktiskt I'll Find My Way Home som första häst. Jag vet att det är en häst som har krånglat en hel del, men när han fungerar så är han riktigt kapabel. Startsnabb. Skulle kunna hålla ut övriga. Det är ju det jag får bygga det på. Och gör man det så börjar ni ledningen. Är det en häst? Det brukar räcka långt. Ja, precis. Jag tycker också att senaste insatsen var väl klart i rätt riktning. Det här är ju en väldigt speciell herre som kan få för sig att sluta trava och hålla på, ja, beter sig nästan farligt i travlopp emellanåt. Men sist så tycker jag att det var rätt intryck på honom, och om jag måste välja så säger jag väl ändå 9 Kissinger Boko som min första häst, men jag ska säga att det är hugget som stucket mellan honom och 1 I'll Find My Way Home. Sen så tycker jag att intrycket senast, jag spikade ju 10 PewDiePie. Jag trodde kanske inte att han var så bra som prestationen var där uppe. Var det i Boden tror vi var, eller var det Umeå då? Jag kommer inte exakt ihåg. Boden är precis. Men då rundar han ju, ska vi väl säga i ärlighetens namn, ett ganska svagt fält. Men ändå kontrollerade det från utvändigt ledaren, och sen tackade man för sällskapet och vann tämligen enkelt. Så jag tycker ändå på den prestationen så blir det ändå tredje häst för mig. Och jag skulle väl nästan kunna känna mig ganska nöjd här, men du är nog sugen att peta med något streck till, eller? Ja, jag är ju lite svag för 5 Global Attention. Jag tycker att det är en häst som kapacitetsmässigt borde ha tjänat väldigt mycket mer pengar, men som har krånglat till det för sig med galopper och diverse annat. Galopperade väl, nej, han kanske aldrig galopperade sist, eller det var galopperade innan, det var i omstarterna, men fick till det lite till slut och kom tvåa där, ja. Då släppte man fram, jag kommer inte ihåg vem det var, men det var någon bra häst som fick gå i ledningen framför, var det inte Kissinger Boko till och med, som gick, fick gå i ledningen. Denna gången så tror jag att man kommer ladda från start. Nu är det bilstart. Jag tror att det gynnar hästen. Jag tror att det kan skrälla här. Det är 7%. Tycker jag den är trevlig. Annars har jag väl egentligen inte någon som jag måste ha med så. GK Justus har ju varit bra en längre tid. Och vann fick vi vinna senast nu. Så formen är ju där. Men frågan är om man räcker i det här gänget. Vi kanske nöjer oss så länge, och så får vi se om vi har råd att peta med någon mera. Femte häst för mig är 2 Incredible Wine faktiskt. Jag tycker den ser jättefin ut emellanåt. Spännande med biken där också. Men vi nöjer oss med 4 hästar så länge, för jag tror kanske att man kommer väldigt långt på de här 4. Så får vi se vad vi landar i de övriga loppen. Avdelning 4, då har vi då E3-final, det har vi inte sagt, men det är långa E3 för ston och hingstar. Det var ju kval på Eskilstuna har jag för mig, på Grand Slam 75 för ungefär 2 veckor sedan, och
Då är det de bästa hästarna som är med här som har kvalat in. Och då för Ston så är det faktiskt dubbla prispengar. Det framgår inte här, men Svante Båt lyssnade jag på i podden V75 lördag hela veckan i måndags. Och han menar då på att det är dubbla prispengar. Och han om någon som var med i princip halva startfältet här borde ju ha koll på det, kan jag tycka. Vad ska jag säga? Är det dubbla prispengar för alla? Är det inte bara för de hästarna som är premiechansade? Jo, precis. Jo, så är det ju. Men att, jag tror han gick igenom och sa att i alla fall alla hans fem hästar, jag tror det är fem han har här, som är alla i premiechansade. Och det brukar ju vara som så att de allra flesta har kommer ifrån stora tränare och ägare. Och då brukar man ofta chansa och ha den här poletten till slut då. Så att det är korrekt så som du säger, men vi gissar väl att majoriteten av hästarna i alla fall har chans på dubbla prispengar, det vill säga nästan 2 miljoner. Om vi då hoppar över det utan ska bena ut vem som är vinnare i det här loppet, så kan jag säga att jag tycker att det är lite halvklurigt. Jag tycker det kräver sina streck. Första häst för mig är i alla fall 9 Rihanna VI som hade spår 9 i försöket också. Allting gick egentligen fel. Blev störd flera gånger, Jorma fick ta upp, men ändå så vann man tämligen enkelt och han satt i princip helt still över upploppet och lät henne bara springa. Till saken hör ju också att i de här loppen så får man ju välja startspår efter försökssegrar och vilken tid man har jag för mig. Eller om det lottas, det vet jag, det kommer jag faktiskt inte ihåg. Men oavsett så är de här spåren i alla fall valda efter vad tränarna och kuskarna vill ha. Och då har man ju faktiskt valt bakspår med Rihanna VI. Så att det får man ju ändå ta med sig, för det var ju exakt samma läge som hon hade i försöket. Och det valde man igen. Så det är första häst för mig. Hur ser du på det här loppet, Christian? Nämnde det förut när vi spikade clickbait. Ledningen är eftertraktad på Färjestad. En position som alltså ganska ofta leder till seger. Och jag håller ju Lasil Boko som den som kommer leda efter ett tag. Eller antingen om man får överta eller om man kan ta ledningen av egen kraft från början. Och därför så håller jag Lasil Boko som min första häst. Sen så nämnde du Red Lady Express där, att hon är snabb ut. Och visst, jag tror ju mer på att hon kanske släpper, men du var mer inne på att Reisekalle inte släpper. Nej, jag sa väl kanske, det här var ju då innan vi spelade eller tryckte på inspelningen, så gick vi bara igenom lite snabbt och då så sa jag att jag vet inte riktigt när Jeppson släppte ledningen frivilligt senast, när det är många nollor i första pris. Och jag håller väl Lasil Boko som spetsfavorit här. Samtidigt så brukar inte Erik vara den här som riktigt skickar hästarna alltså hejdlöst. Och då tror jag att Red Lady Express eventuellt skulle kunna hålla ledningen initialt i alla fall, och då är jag som sagt inte helt säker på att Jeppson släpper, även om man kanske borde göra det, för jag håller Lasil Boko som en bättre häst. Men det är precis som du säger, ledningen är återvärd på just Färjestad. Jag tycker väl ändå att vi får betala för ett par hästar till här, va? Det borde vi kunna ha råd med. Jag tänker mig en 6-7 streck kanske, känns det som en bra idé, för jag tycker ändå att det här är hyfsat öppet beroende lite på hur det blir kört. Jag håller helt med dig. Jag är alltid för att sträcka när det handlar om unga hästar, och jag är alltid för att sträcka när det handlar om stor. Så att det är för min del så jag bara sträcka på. Ja, bättre själv egentligen. Och de hästarna som jag tycker i alla fall att jag inte vill spela utan är 4 Glorious UM, 5 Black Magic Eyes, 6 Bright Crystal och 10 Good Vibes. Sen kan jag nog säga att jag känner mig ganska så säker. Sen är det ju såklart det lite färglöst. Det är de som är spelade. Övriga får ju betecknas som i princip miljonskrällar. Men jag har ingen jättefeeling för att någon av de övriga faktiskt ska ha någon jättehög vinstchans här. Nej, jag håller med. Näst in på systemet enligt mig skulle vara Impala AM. Mm. Här håller vi.
Men vi kan väl börja sådär det här också. Och så ser vi vad vi har kvar efter de sista avdelningarna. Precis. Och då landar vi i avdelning 5 där vi har klass 1-försök. Det har vi inte sagt, men alla lopp går ju över 2140 meter autostart den här dagen. Och således har vi inte gjort någon större affär i det. I din analys så spikar du 5 Zorro Wind, och jag tycker att även jag tycker att det är en jättebra vinstchans, och det är faktiskt ett potentiellt spikförslag. Men vi landade till slut ändå i att gardera, och det är väl just lite framförallt med tanke på att vi diskuterade att 3 One Kind of Art skulle kunna hålla upp ledningen här och sen välja att köra. Du hade läst någonstans att Oscar I var sugen på att testa i spets, va? Nej, jag hade inte läst något sånt, utan det var bara en fundering som jag hade. Ja, okej. Men vi kan ju säga som så i alla fall att jag vet att han håller den här hästen väldigt högt. Och jag tror inte man är så sugen att sitta fast i finalen. Nej, så mycket kan vi nog säga. Ja, Var... precis som du säger, jag håller väl One Kind of Art som en häst som skulle kunna ställa till det för Zorro Wind, absolut. Zorro Wind är inte jättesnabb ut, ska vi väl säga. Men Örjan Kihlström kan ju vara bestämd och då kan han få överta och då kan det mycket väl vara över. Eller, det är lite det jag bygger min analys på, att Zorro Wind får överta och då är det långt över, skulle jag säga. Men får han inte det så blir det ju tuffare resa och då finns det ju roligt spelvärde bakom. Och då är väl då frågan, hur många streck tycker vi att vi behöver här då? Ja, jag skulle inte vilja lämna Aragonas utanför, trots utgångsläget. Ja, för vi är fast, eller hur? Ja, det finns ju en stor risk för det. Ja. Inte jättesnabb ut. Jag kan säga som så att jag vill fortsatt betala för 10 Revende Chavy också. Första bike nu. Nu måste det vara dags till 1% faktiskt. Ja. Vi har väl haft den som följetong varje gång och i princip vunnit varje gång, eller vad heter det, varit på pallen varje gång. Så varför skulle vi inte kunna gå vägen den här gången? Nej, precis. Och även no, du har ju, eller vi har ju jagat den. Och vi får inte missa den nu. Nej. Nej. Sen Jabarai, Juvarai heter den. Var det jag? Det är en häst som inte har imponerat på mig alls egentligen. Men prestationen senast blev jag lite imponerad av faktiskt. Ska vi summera det som att den har varit dyr för dig? Ja, ungefär så. Ja. Men ja, jag tycker nästan den ska med. Och om vi ändå håller på att gardera stora favoriter här. Det håller jag med om. Ska vi stänga butiken tills vidare här så länge då, eller? Ja, det kan vi göra. Det ser ut som att vi kommer få en del streck kvar sen. Ja, det tror jag också, men att vi nöjer oss där så länge. Det finns väl någon jag skulle kunna tänka mig att betala för ytterligare, men vi kan kolla här då. Och då landar vi i silverdivisionen och omgångens största favorit kommer ut här i 2 Born Unicorn. Ska vi vara helt ärliga så tycker vi väl att det är, eller jag tycker faktiskt att det är högst vinstchans i omgången. Alltså den hästen med högst vinstchans i hela omgången. Däremot så tycker jag att spelarna har gjort honom till för stor favorit. Jag tror kanske inte att han vinner det här nästan 7 gånger utav 10 med tanke på hur bra motstånd det är här faktiskt. Och jättemånga fina hästar som kommer från bra prestationer. Alla hästar förutom 9 Cab Lane bakom får ju betecknas som superskrällar och rensar väldigt bra. Det är väl egentligen motiveringen till varför vi inte spikar här, va? Ja, alltså presterar Born Unicorn som han gjorde senast så vinner han ju det här. Ja. Det kan vi väl säga. Men precis, det är hästar vi har att göra med och motstånd saknas ju inte om man säger så. Så att ett snedsteg och
han är borta. Och till de här procentenheterna så är det väldigt intressant att sträcka hästar bakom. Precis. Och vad är du sugen på att betala för först bakom då? Ja, det är ju som du nämnde, 9 Cab Lane. Men sen så vill jag såklart ha 4 Viking Brodde. Ska vi ta dem i ordning eller ska vi, jag kan försöka ta dem i den ordningen jag tycker att de har vinstchans då. Då är det 10 Vikings High Yield och sen faktiskt 12 Rotate trots utgångsläget. Mm. Sen så blir det svårare. Jag tycker att de här 5 höjer sig lite grann och sen är det väldigt jämnt övriga. Det är 7 hästar som är kvar. Ska jag hjälpa dig på traven då? Gör det. Jag håller väl med egentligen om det mesta förutom att jag för mig så är väl Viking Brodde lite juvaraj för dig. Jag har lite svårt att köpa den här hästen då, kan jag säga, men annars så håller jag med helt och hållet. Jag tycker inte att han vinner tillräckligt ofta för att ständigt vara ganska så påpassad. Som i det här fallet så tycker spelarna att han har tredje högst vinstchans i loppet, och det tycker faktiskt inte jag. Så jag hade kunnat rata honom, men vi tar med honom på systemet. Vilka hästar jag vill betala för istället är en häst jag är väldigt svag för, 7 Van Gogh ZS. Utgångsläget tråkigt, men emellanåt igen så där kusligt bra. Gick ju, var det på Gävle eller Bollnäs för ett tag sedan, i ledningen på helt fantastiskt sätt. Jag jävlar, jag precis på 12-2 bara stegade runt. Har han en sån dag så skulle han kunna absolut vara med och utmana om det här, om det är, om favoriten har en sämre dag och det är lite flyt med positionerna. 2% tycker jag faktiskt är för lite. Och sen är det väl lite hugget som stucket där om man ska hoppa på 8 Evens Coolboy. Trots utgångsläget, han har ju vunnit från liknande läge tidigare. Eller 11 Pinto Bob. Men det kanske är så att vi har råd med båda. Du tror ingenting på Sappi eller Falco? Nej. Nej, men jag kan säga som så här då, att du tycker att det är en väldigt fin häst. Jag är inte lika övertygad. Sapphire Falco och Born Unicorn möttes ju senast, och då vet vi hur det gick. Born Unicorn gick utvändigt och pulveriserade ju motståndet, kan vi ju säga. Det är inte omöjligt att Sapphire Falco tar ledningen här efter att Mr. Clayton JF tagit över från Ebony Boko och släppt. Men Mika Fors borde ju inse att man får ta och släppa här. Det går ju inte att ha Born Unicorn utvändigt, och då tror jag inte att han ser dagens ljus. Vad händer om Born Unicorn har en dålig dag och Sapphire Falco sitter i ledningen efter 400 meter? Okej då, vi tar med. Jag, alltså, det är ju sådär, det är så himla många hästar, och framförallt de här på V75 som man bedömer i tid och otid hela tiden. Vissa får man ju lite mera feeling för och vissa gillar man ju inte. Det är ju inget mer än så, det är ju liksom spel det handlar om. Men sen har man ju även lite känslor inblandat, och jag har aldrig tagit till mig Sapphire Falco faktiskt. Nej. Men nej, så är det. Ja, ja. Men då tar vi Sapphire Falco, och sen ska vi kolla vad vi landar på pengamässigt då, hur vi löser avdelning 7. Så kanske även Schoolboy och Pinto Bob skulle kunna vara aktuella också då. Ja. Och då kliver vi in i avslutningen, och då är det då E3-final för hingstar och vallaker. Samma distans här som tidigare under kvällen, och jag kan väl säga som så att jag tycker att spelprocenten i det här loppet är tämligen korrekt. Hästarna 1-6 är de som jag tycker har absolut bäst vinstchans. Jag håller helt med. Jag sträcker hästarna 1-6 på min analys också. Yes, om vi ska... vi kanske nöjer oss med de 6 hästarna då, för att jag tror inte på...
lika mycket skrällchans här som i Storna. Men om vi ska hjälpa de som tittar här och vill ha lite tips, vad har du för första häst i det här loppet? Då har jag In Case of Fire som min första häst. Mm. Och jag kan väl säga, det pratade vi lite om innan, att jag är lite sugen på att eventuellt spika två Donizetti. Gick ju i samma försök som In Case of Fire och Borups Victory. Borups Victory gick i tät, va, och In Case of Fire utvändigt. Har jag rätt då? Eller var det tvärtom? Det minns jag faktiskt inte. Nej, men det var så i alla fall. De två, den ena hade ledningen och den andra utvändigt. Och sen kom Donizetti och blåste ner allting över upploppet i väldigt obekymrad stil faktiskt. Och jättespännande här med amerikanska sulken på också. Jerry Reardon, jag tror att han har ett nytt löfte här. Och för mig så skulle det kunna vara ett tänkbart spikförslag. Men eftersom att vi fortfarande har demokrati här... när vi gör system tillsammans så blir det 6 hästar då. Ja, precis. Jag håller på att kolla upp här nu. Det ser ut som att det är Borups Victory som sitter i ledningen. Ja, och... In Case of Fire. Precis. Och Donizetti vinner med en nos. Ja, men jag tycker det såg väldigt klassiskt ut. Ja, jo, du får trycka det. Ja, men In Case of Fires lopp var ju utvändigt. Ja. Och det är väl igen precis som du säger. Det är svårt att se att de andra ska blanda sig faktiskt. Ja, nej, utan vi får väl nöja oss och tycker att det är ju bara försöksvinnarna och två stycken andra placerade som har fått de 6 bästa spåren, och de har ju fått det utav en anledning också, med tanke på att de loppen är ju ganska så jämnt fördelade, och man har då ändå gjort en bra prestation, och då är man förtjänar utav bra spår. Och vinstchansen är då högre. Ska jag nämna någon som man inte, om man vill gå utanför de här, så kan jag tycka att Cool Kronos kanske skulle kunna vara en sån här riktig smäll. Men jag tycker inte att jag har tillräcklig feeling för att betala bara enbart för den som sjunde häst. Utan det är mera om man... väljer att rata ett par av de betrodda och gå på lite skrällar istället, så vill jag då varna för 11 Cool Kronos. Då har vi gått igenom alla avdelningar, och vad tycker vi då? Ska vi plocka på i avdelning 6 eller avdelning 5, eller ska vi helt enkelt säga som så att vi nöjer oss så länge, och så kollar vi om det inkommer lite strykningar och så vidare, så blir systemförslaget komplett på lördag. Men man kan även titta redan på fredag på ATG.se, så finns det en preliminär rad, va? Ja, jag brukar lägga upp preliminära raden ganska snart efter vi är klara här. Sen kan den, som du säger, den kan se lite bantad ut om vi inte har kommit överens. Ja, precis. Med sista strecken. Men ja, vi kan väl stanna där och så fyller vi på med den sista. Ja, precis. Och då gör vi som så att vi tackar så jättemycket för att ni har tittat. Och på återseende igen nästa vecka. Och jag ser att du har fin piké Volvo idag på dig också. Dagen till. Volvo piké? Ja. Det är smygreklam, man får inte ha det här. Nej, precis. Och jag sitter på det. Och jag sitter med vårt systerbolag Bettingstugan som reklam-t-shirt idag. Men det är så det får vara ibland. Yes. Ja, man har blivit pappa, så det är så här reklam-t-shirt här nu. Ja, precis. Och då kan man inte fixa frisyren med keps heller. Nej. Nej. Precis. Nej. Men då tar vi väl och nöjer oss så länge. Vi ska inte bli långvariga. Utan vi tackar så jättemycket för att ni har tittat. Och som sagt, på återseende nästa vecka. Ha det så bra nu och lycka till i helgen. Hej då. Hej då.